Ja, om man ser de filmerna han har gjort, där han använder ju naturen som kuliss i sina filmer väldigt, väldigt mycket. Och det är ju det här steniga landskapet han håller på med. Hela tiden är det. Och enskildheten. Han ville ju vara enskilt och det fick han ju göra här.